Ja, det är torsdag. Jag är redo. Nu är alla här och fina och nyklippta och ombytta och klara. Så där. Välkomna. Precis, välkomna till Twitch. Och för er som har missat det så har två av våra panelmedlemmar visat brösten i streamen innan vi började då. Den som gissar vilka två det var får ett presentkort på 50 kronor på McDonald's av mig. Svaren lämnar vi i chatten. Välkomna till Svärdets sång del 3. Nej, fyra. Okej. Välkomna till Svärdets sång del 4. Där vi idag som vanligt har med oss Simon. Hej. Vi har med oss Nia. Jajamän. Och vi har med oss Alexander. Eller? Ja, och någorlunda med väldigt sprucken röst. Alexander håller på att kolla in de nya badkarskategorierna på Twitch medan vi sänder här. Så får ha lite tålamod. Nej, jag håller på att dela streamen så att fler hittar den. Precis. Jag har kommit till näst sista bossen i Bloodborne. Jag tänker att vi alla kan ha en minut där vi bara hyllar mig för det. Också i chatten, skriv alla glåpord ni kan. Alla glåpord man har kommit med medan man försökt ta de där bossarna. Jag har svurit så mycket under så många år. Men sen så här, man kommer till ett ställe där det bara klickar och sen funkar det liksom. Man hittar varför man spelar. Jag vet inte. Förra veckan lämnade vi er efter att våra vänner letar upp. De lämnade Vannabrunn och ska leta upp de dödas dal, för de är på jakt efter en stor hammare åt Olm i Kumleklint. Ja, så är det. Och stör jag dig? Ja. Nej, jag är inte mer än allmänt störd. Här ska jag hälsa från min son, kanske. Jag vet inte. Men i alla fall, jo. Och efter mycket om och men så har det var nästan gripattack förra veckan. Det var spännande. Den kom ni undan med blotta förskräckelsen. Ja, just det. Den där underbart stora frågan. Ja. Och sen blev det mörkt och då gick ni och la er. Men det är väl typ där vi tar vid, tänker jag, sådär, morgonen efter när jag har vilat ut och så. Ja, lite så. Välkommen till streamen, Lunar Lull TV. Tack så mycket. Är det du? Nej. Det är det inte. Jo! Mibo, Ja. du sover ju inte lika tungt som alla andra. Så du vaknar ju lite tidigare. Det luktar, du vet, dagg. Solen har precis spruckit genom trädtopparna. Och du sträcker på dig för att påbörja dagens, vet inte, bestyr medan de andra sover. Har du några planer för dagen, tänker du? Vaknar väl upp, ser solen där. Ja, drar över sin luva över huvudet igen. Nej, men han tar nog upp sin lilla kappsäck och börjar gräva efter om han har någon mat där. Så man kan. Väntar nog inte in de andra utan bara hitta något. Man kan gnaga på. Camille, du har sovit väldigt oroligt i natt. Drömt lite mardrömmar och liknande.
Och du vaknar kallsvettig och fastän du får solen i ögonen. Och den värmer som solen gör när det är, kommer fram till att det var höst. Då värmer ju solen fantastiskt mycket, det vet vi allihopa. Och sugen på nyponkaffe kanske? Vi säger kaffe utan nypon. Okej, okay, whatever floats the boat liksom. Ja, men exakt. Men kaffe som kaffe så är det nypon så får det väl gå bra. Men reser väl mig upp lite försiktigt, försöker skaka av mig, drömmar lite och sätter mig vid på någon sten där och ser mig omkring. Det du ser först där efter du har gnuggat gruset ur ögonen, det är ju Mibo och sitter och tuggar på någon halvtråkig barkbit eller vad det är han äter för något. Vad saltat är det då? Inläggt saltat. Gott, gott! Mm. Morgon. Morgon. Sov vi gott? Mm. Nickar. Bra. Härligt. Hur vaknar du, Alexander? Förlåt, Gallivan. Jag ber om ursäkt för det. Du har sovit ganska skönt. Det har varit ett par utmattande dygn bakom er. Så du känner... Ja, alltså, Gallivan, rösten låter ju aningen bättre vad jag gör just nu. Men med tanke på att ändå ha ganska bra karisma så vaknar han nog nästan med alltså någon liten tuddelutt någonting i stil med åh vilken underbar morgon, vilken, vad underbart att leva, sjunger han. Ni vänder er sakta om och studerar Gallivans optimism. Ni kanske inte så vana vid det. Det låter förfärligt. Ja, det gör det. Det är därför det inte är några... spricker lika mycket som min gör. Inga fåglar i skogen stannar kvar för att lyssna eller sjunga med. Ni var... Ja. Te. Ja, god morgon. Hur mår ni? Jo då, det är... Helt okej. Lite... Inte uppätande av en grip. Det är något. Det är fantastiskt. Det är alltid ett steg i rätt riktning. Faktiskt. Men det var ju ändå imponerande att ha sett det där på så pass nära håll. Nej, men det är vilket vingspann. Det är helt fantastiskt. Hade hellre sett det på avsevärt längre håll, men det var väldigt definitivt en upplevelse. Ja, ska vi se vad vi kan smyga runt dem där. Mm. I alla fall. Grindvakterna. Ni stötte ju på grindvakter förra gången som inte ville släppa förbi er utan en guldpeng till deras ölkassa. Så ni valde att gå åt andra hållet. Så ni är ju en, det var lite mer än så. Det var typ mer per man än vad vi hade. Så ett guld. Vad var det de vill ha? Alltså jag vill få det till mer för att annars hade jag ju, alltså har jag faktiskt så pass mycket. Så det är därför jag blev lite... Ja, ni vände ju dock om och gick åt andra hållet så ni är ju en bit därifrån nu. Ja. Ni gick norrut nu. Vilket var det hållet som ni skulle gå från början. För att komma till dit ni ska, helt enkelt. Så... Man försöker väl hålla koll liksom på så här, vilken så här, så att de verkligen går på rätt håll, liksom här, kolla var, vilken sida mossan växer på träden och så vidare så här, för att kunna hålla riktning. Ja.
Är vi på en stig nu eller går vi bara i skogen? Ja, det beror på. Ni gick ju av lite från stigen för att sätta upp eller för att sova lägret där. Jag för mig att vi sa att vi skulle gå tillbaka till det här vägskälet på den andra vägen, va? Ja, precis. Mm. Jag stryker lite tillstånd i och med att jag har sovit. Det gör du rätt i. Ja, nej, men vi var ju ganska inriktade på att inte åtminstone gå mitt på stigen. Kanske håller oss lite till kanten. Mm. Ja, men precis så. Se men inte synas. Precis. Det blir ju väldigt lätt för en av er att se men inte synas. Ni andra två sticker ju ut lite högre över buskarna än vad ni bor. Jaha, jag trodde du menade hon som brukar krälla runt i buskarna, men okej. Okay. Jag utgår från att hon går på två ben tills situationen kräver annat, tänker jag. Ja. Och det är av er tre så är det ju Mibo som kanske är den kortare av er som kan smälta in och gå relativt obehindrat jämte och bakom. Det är lite snårigt, men ni klarar av det här ändå ganska, ganska lätt. Jag tänker kolla upp en grej. Kan ni prata samtidigt, eller under tiden? Men, hur hamnade du där med den där falkspelande typen? Hur hamnade du där? Jag reste runt ett tag. Lämnade min klan. Fred mig ut. Tagit lite jobb. Försökt hjälpa människor. Eller ja, alla. Inte bara människor. Bland alver. Bland dvärgar. Även halflings. Halflingar. Mm. Missförstå mig rätt nu, men det är väl inte speciellt karaktäristiskt av ditt släkte att hjälpa andra? Det vet jag inte. Låter som fördomar i mina öron, men ja, de är väl lite av skithögar, de andra goblinerna, men men vi hjälps åt. Eller vi hjälptes åt i klanen. Ja, jag förstår. Du kan mycket väl vara så att det är fördomar, men har man aldrig stött på igen innan så har man ju bara det att gå på vad folk säger. Ja, nej, så är det. Vi brukar hålla koll på havlingarna. De är ju lite lena i köttet. Så. Fakta gränserna där och stilla att inget hemskt händer dem. Alltså nu kan det vara så att jag blir väldigt personlig. Men vad har du för mål med livet? Nej, men som sagt, jag det skars lite mellan klanen och mig, så jag gav mig ut på eget upptag, så får man försöka hitta sin plats här i Ravlandet. Ja, vi hade ju tur som stötte på dig. Vi hade, kunde ha fått stora problem med det där bandet med rövare ifall det inte var så att du hade varit med. Precis. Vi var ju väldigt användbar. Jo, egentligen. Den där första smällan var smått imponerande. Ser väl lätt låter som gärda och smickrad ut. Oh, you're full of a talk. Kan vi? Men, vi har ju inte. Ja, förlåt, Mibo. Fortsätt. Men du då? Vad gör du här? Tittar sig omkring ute i skogen. Som helare, druid, så är det mitt livskall att hjälpa hela andra där det behövs. Ja, du helade Mibo. Har den så lite på sidan där. Där har till och med upp lite rustningen för att se att det helt, ser helt oskatt ut. Där han blev, jo, var det knivande, tror jag. Det har alltid funnits i mig någonstans. Så när den helande magin visade sig så var det tydligt vad
moder jord ville att jag skulle göra med mitt liv. Väldigt användbart det med. Annars så när vi bara var i slagsmål kan få behöva vila länge till skador. Nu kan jag slåss igen direkt. Ja, nej, men det har sina användningsområden helt klart. Mm. Men Camille, för att med tanke på hur pass ändå länge vi har hängt ihop så vet jag väldigt lite om dig. Ja, jag har väl hållit det lite så också, skulle jag säga. Men låt oss säga att det blev... Du ska inte på något sätt känna att du är tvingad till att berätta någonting du inte vill. Ta det i din egen tid. Ja. Nej, men kortfattat så blev jag tvungen att lämna min familj lite oväntat och har väl varit i rörelse sen dess egentligen. Det är en hård värld vi lever i. Alltså fan, min karaktär ska vara 27. Han låter fan som att han är 59 eller någonting. Så gammal fiskgubbe. 9. Går där och småpratar lite grann och solen har kommit strax över trädtopparna. Skiner ner på er. Det är en ganska behaglig dag och lite tyst och lugnt och skogen öppnar upp sig. Blir lite större fält som sträcker sig långvidda. Och ett par hundra meter längre bort så ser ni en ruin. Söndervittrat när ni kommer lite närmare fram då 100 meter bort liksom. Resten av en lite större, inte borg, herregud, det låter jättestort. Men tänk er som en stor smedja. Lite större än ett hus. Men det är inte en smedja, men den storleken av ruin. Övervuxet och lite halvtrasigt liksom. Jag vill nog göra ett spejaslag här innan vi går längre fram. Ja, det går bra. Man ska speja. Vi pushar den. Ja. Och då blir det 4 och 1, eller hur? Nej, hur slog du 5 bitar? Mm. Och en röd? Ja, precis så. Ja, då är det 3 vita och en röd du ska slå nu. Ja, okej. Okay. För du hade en av varje. Då har du 2 poäng, 2 skada på intelligens, va? Ja, men det är också 2 kraftpoäng. 2 kraftpoäng och en lyckad. Vad är det du spejar efter, tänker du? Alltså, det kan se någonting farligt där, liksom, som vi borde akta oss för. Nej, inte därifrån ni kommer. Ni kommer ifrån... Det är en grusväg, liksom. Nej, alltså, dit vi är på väg. Alltså, det här borgsmediegrejer. Jo, precis. Men därifrån ni står nu så ser ni inget. Det är 100 meter eller någonting, 75 kanske, fram till den här ruinen. Men därifrån ni står så ser det inte ut som att det skulle vara något farligt med det. Ja, det går väl ändå så här lite halvtveksamt. Närmare liksom, försiktigt. Närma sig försiktigt. Haha, jag har 9 kraftpoäng. Det är bra. Ja, men det behövs. Vad gör ni andra? Följer ni efter? Skuttar ni? Ja, vi bör följa efter ganska tätt. Kalivan. Och Camille, ja. Du jular, ja, fram.
Exakt. Han skriker hela vägen fram. Titta, här är vi! Nej, men ni... ni underbar värld! Säg som det, du gömmer dig bakom min rob. Ja, ja, 100%. Ni närmar er och ni ser att ena ruinväggen liksom, det är söndervittra tegel och stenar, och där kortsidan av väggen skulle vara och ingången, där är det helt borta. Och den vänstra väggen är halv, det finns inget tak. Och det är ganska stort, det är väl en, skulle vi säga, 10 meter brett och 15-20 meter djupt liksom. Jag håller nog ändå staven. Alltså normalt sett så går ju Galvan liksom med staven högan som vandringshjälp. Men så här inne nu så är det greppade vakter med båda händer. Det vet ju inte vad som finns här inne. Det ni ser är ett par bord som kanske har haft, de har sett bättre dagar. Liksom det, naturen har tagit tillbaka mycket av marken och ställena. Så två stycken som såg ut som typ middagsbord ihop med lite stolar som är trasiga och ligger på sne och upp och ner och lite så. Sen på ena väggen på högersidan, det som är kvar där, så hänger det en sköld och det står en sån spjut lutat mot. Och ni ser någon trasig rustning och det sitter skelett i rustning och hjälm och sånt där mot väggen längst in. Så där har nog varit någon slags utpost för de alderländska soldaterna för länge sedan. Vad ni kan lista ut. It's looting time. Vad jag gräver runt för saker man kan stoppa på sig. Nu ska jag bara säga... De döda behöver ju inte grejerna längre. Jag ska bara säga så här, jag kan inte läsa chatten i Discord eftersom då försvinner hela fönstret som vi streamar från. Så skicka det någon annanstans så får vi se vad det står. Medan Galvan går fram och sparkar skelettdelar och ser vad han kan hitta, vad gör Camille och Mibo då? Camille tar ett varv och försöker undersöka om det går att se vad det här är för plats. Om det finns några namn eller dylikt någonstans. Nej, inte så här på rak arm. Men det skulle kunna, eftersom det kommer så pass nära in på skogen som ni kommer utifrån, så kan en utpost från liksom första mellan två olika typ landskap kan vara något sånt. Jag skrev till er båda tapp, Peter. Jag sa sitt. Japp, jag är med. Så. Men jag begår kring och tittar lite, inte så mycket för att leta efter något att hitta, utan mer att kolla runt byggnaden lite nyfiket, se om det finns någon mer dörr eller någon källare eller man klättrar upp någonstans. Det finns en lucka i golvet som någon har kastat en stol på, så den syns inte i första anblicken. Men en lucka och det har grenar och rötter som har liksom tagit tag i det här stolen utifrån luckan, så den sitter ganska fast, gör den. Ja, men med att rycka bort rötter och frigöra den. Mm. Efter en liten minut eller två så har du huggit bort de flesta rötterna och frigör den här luckan. Jag säger väldigt mycket och pausar i 2 sekunder, för min hjärna kopplar inte riktigt till munnen alltid, så ni vet. Vilket är för det är Nerd Talk som är så jävla roligt ibland. Jag säger pass på den. Och du öppnar upp luckan, lutar den mot väggen där och ser ner. Det är väldigt mörkt där. Så du ser inte riktigt botten. Du vet inte, kan inte uppskatta djupet direkt.
Alltså, jag hittar ju liksom ingen direkt färdighet för liksom så här, finna dolda ting. Så vad ska jag använda? Nej, så som svärdets sång är uppbyggt så finns inte finna dolda ting, utan säger du att du letar efter någonting. Ah. Alltså, jag går till det här hörnet och så kollar jag vad som finns. Då hittar du saker. Ja, men då söker jag genom rum efter rum systematiskt. Ja, det finns bara ett stort rum. Ja, ja, men då börjar jag ena hörnet och går, ja, letar runt. Nej, förutom skölden på väggen och den där halibard. Halibard, heter det på svenska? Det gör det säkert. Så finns det så här, något rostigt svärd och någon trasig huvudbonad på skeletten som är där och så. Inget av värde direkt. Ja, du har hittat Mibbo. Ja, lägger man lucka. Är det någon som har en fackla eller något? Den så jag kan se ner i det här mörkret. Ja då, det löser vi. Tänd ena facklarna och sen så kommer jag bara släppa den ner, liksom rakt ner. Det är ungefär 3-3,5 meter ner. Det finns inte så mycket just där facklan har landat. Ni ser det, eller den som tittar ner ser. Lite, det är jord liksom, mörket och lite geggigt och sådär, så facklan är liksom där flickrar till och nästan dör ut hela tiden för det är så blött där nere. Men den håller sig fortfarande och det är typ 3 meter ungefär. Mm. Ser hemtrevligt ut tycker jag. Kanske någon som bor här. Kanske det. Galvan börjar ta sig ner. Sorry, vad sa du ner? Finns en risk. Lite så. Men som sagt, Galvan börjar ta sig ner. Hur tar Galvan sig ner? Hoppar han? Nej, han repar hänger sig liksom från... Men vänta nu, har jag ett rep? Vänta. Vänta, sa inte du någonting om Simon att du bara antog att vi hade typ så här saker som repor eller... Nej, det är de här grundvatten, container och kappsäck som man kan bära alla saker i. Man kan bära vattnet i händerna. Ja, nej, men då tänker jag inte om jag tar mig ner ifall vi inte vet om jag kommer upp igen. Ingen som har... Leta efter ifall det finns något rep någonstans, kanske. Det finns inte så mycket rep och det som skulle ha funnits hade nog varit förmultnat för länge sedan. Men med lite övning och sådär så kanske ni skulle kunna tvinna ihop någonting med hjälp av rötterna som är här. Möjligtvis. Om ni hittar någon som är tillräckligt lång. Mm. Ja, men då testar vi väl det. Det tar en liten stund, men efter lite letande så hittar ni då en rot som går från ena sidan av huset till typ hälften. Så den är väl en 5-6 meter lång där som borde hålla för att ta er ner och upp. Men ja, titta sig om det finns någonstans att liksom fästa den på något sätt liksom, så att den inte följer med ner. Nej, det finns nog inte det. Det finns ju borden och sådär om du vill testa och sätta ett bord på, men jag vet inte om det hade hållit. Det tror jag inte. Någon kanske kan hålla i roten när den andra klättrar ner. Okej, okay. Ja, men... Så länge ni får upp mig igen så kan jag hoppa ner. Vi tar tag i ett rejält grepp om rotan. Hissa ner den i hålet. Du klatschar ner i det här vattnet som kanske inte riktigt var gyttja ändå, utan kanske mer... Det luktar i alla fall som att det inte var gyttja helt. Gammalt vatten,
kanske någon slags avföring av något slag och jord och sånt där blandat med detta. Jag lyfter väl upp den här vid det här laget fruktansvärt äckliga facklan och liksom lyser omkring. Mm. I det här flackande skenet så ser du, det är väl ett liknande, ett mindre rum än det som var där uppe. Men ett liknande format, kanske 2x3 meter. Och samma sak, 3 skelett som hänger, ligger, sitter längst in vid där, mot väggen. Och mellan 2 av dem så har du en liten kista som verkar ha varit där ungefär lika länge som skeletten. Går väl fram, sparkar lite försiktigt på kistan och ser om den kanske går att öppna. Den öppnas inte när du sparkar på den, det gör den inte. Det är inte... Nej, inte det, okej. Men jag försöker öppna locket. Har du... Det kärvar en hel del när du ska försöka öppna det, så har du någonting med dig som du kan använda dig av? Jag provar att dra längs springan med min kniv. Mm. Och du känner längst in till, eller längst till höger när kistan går inåt liksom, i den, så känner du att kniven tar emot någonting som det spjärnar liksom lite när du trycker dit kniven. Lite motstånd. Trycker emot. Ser om det släpper. Det gör det. Du hör att det klickar till och du lyckas få upp kistlocket. Och när du gör det så ser du en rörelse i ögonvrån till vänster om dig. Och ett av skeletten reser sig sakta. Helvete. Och du får slå initiativ. Det är väl klart. Det är väl klart. Aj, aj, aj. Okej. Okay. Hur pass mycket ser vi av det här uppifrån? Ingenting. Ni ser bara det som är rakt nedanför. Ja, du. Camille, du får... Nu har du mutats, tror jag. Eller? Är det jag som är min... Jag vet inte. Jag hör. Jag hör. Ja, jag hör. Nej, jag har förlorat alla. Åh, nej. Eller så är det bara vi som mimar hela tiden. Ja, vi hör ju dig i alla fall. Yes, toppen. Nej, det var tydligen hade mina hörlurar bestämt sig för att koppla upp sig mot mobilen. Ja! Alltid det någonting. Det är kul att vi är konsekventa i alla fall. Det är alltid något som händer. Ja, ja, definitivt. vad sa vi nu? Förlåt. Du... Jag slog initiativ. Det var där jag förlorade. Japp, det är du som börjar i alla fall. Okej. Okay. Vad sa du? 3 skelett. Det är 3 skelett där nere. Det är ett som har rest på sig på din vänstra sida. Har jag lyckats få upp locket på kistan? Japp. Ser jag något där i? Du ser lite guldmynt längst ner i botten av kistan. Du ser en bok, eller ja, det ser ut som en bok. Den är inlindad i en tygstycke. Och en dolk. Right. Hur långt från luckan är jag? Nu ska vi se, vad sa vi? 3x3 meter. Ja. Jag griper tag i boken och börjar springa mot luckan. Mm. Då behöver du slå ett rörlighetsslag. Är det va? Om man ska
smita undan. Yes. Tur att jag har fokuserat så jäkla mycket på rörlighet. Helt okej. Ja, pushar. Du gör det alltså? En lyckad och en misslyckad. Ska jag bara kolla om det ska vara något motslag här. Bla bla bla, avväpna, finta, retirera. Du, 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 du. Om du misslyckas får fin ett frislag. Nej, men att du inte gjorde det då. Precis, det verkar inte som att man slår emot någonting. Så du tar, vad tog du för någonting, förlåt? Kniven? Jag grepp tag i boken. Boken? Eller det inlindade. Yes. Du plockar upp den och vänder dem snabbt liksom och hurtigt och hoppar fram, kommer fram till den här rankan. Mm. Och är det någon som tittar ner? Mibo, ja. Och Mibo står och håller och tittar ner. Ni ser en vettskrämd människa komma springande med någonting i famnen. Upp nu, och hjälp! Medan du gör det så är det skelettens tur. För jag tänker att det var väl ungefär så mycket man klarar av på en runda. Mm. Så det här skelettet går fram mot dig. Och gör en attack. Ska se här vad vi ska ha för något. Misslyckas, men vill nog pusha den faktiskt. Aj. Aj. Sätter in, eftersom du är i rörelse och greppar tag, så den, men sätter in sitt kortsvärd i sidan på dig, på högersidan, och gör ett ganska djupt jack rakt in. Så att du stönar väl till av det, tänker jag, och tar 2 i skada. Det är ingen rustning du kan rulla, va? Jo, jag har en rustning. Du har rustning. Hur funkar det då? Rullar jag bara på så många svarta som du har skydd? Hela en stycken? Nej. Så då får du den. Grattis. Tack så mycket. Och det här ser du ju. Mibo. Ja. Gärle var det så här. Ta tag i repen så drar vi upp dig. Ta tag i repet. Dra Mibo för allt vad du är värd. Ja, han drar så mycket han kan. Han är gärle van. Ni får upp en sargad Camille, blöder ganska ymnigt från sidan här. Och stäng luckan! Ni får smälla igen den. Jag har fått ut rankan nu. I hörnet av det här rummet så reser sig de två skeletten som satt där. Så jag behöver 2 initiativslag från, ett från Mibo, ett från Gallivan, tack. Det var ju lågt och bra. 3 båda 2.
Amen. Då kan ni få slåss om vem som börjar här. Vill du börja? Ja, det kan jag väl göra. Mm. Mitt fokus hade ju egentligen varit i hela ena, men nu får jag ju... Så... Ja, det kan ju vara ditt fokus ändå. I och med att du fortfarande lever. Nej, jag tänker ta med Anna ett av skeletten och göra ett utfall med staven. Försöka slå av huvudet bokstavligt. Yes. Det är ju inte så långt dit. Det är ju bara 6-7 meter mellan dig och skeletten. Mm. Så du avverkar den sträckan ganska snabbt. Yes. Och anfaller med din stav. Tänk inte pusha det. Yes. Du. Ska vi se här. Då ska jag. Nej. Du sätter in en träff i huvudet på det här skelettet. Den flyger till lite grann. Och det är Mibos tur. Mm. Ja, nej men han springer fram. Hur nära är? Står de bredvid varandra, de här skeletten, eller de olika ställen i rummet? Nej, de satt bredvid varandra. Okej. Okay. Mm. Nej men då så springer han framåt det andra, det som är Galavanna upptagen med. Och jag försöker med någon benspark för att slå undan benen på skeletten. Oj, det är rätt roligt att slå undan benen på en skelett. Mm. Eftersom eller han försöker det. Hela benet. För det är bara ben, tänker jag. Oh. Vilket ben sitter du på? Redbenet? Eller benbenet? Eller? Benben. Skenbenet. Närkampsattack. Benet. Ja. Oj, helvete med tärningar. Mm. Ja, men han pushar några där. Det såg bra ut. Ja. Tre, fyra. Tre röda. Oh ja. Nice. Ja. Så ja. Två är skada på styrka. Två. Det är lugnt, sover lite sen så är det. Och tre skada. Efter, ja, beroende på vad. Vi ser här. Nope. Tre skada och du fäller det här skelettet till marken så att de här benbitarna, de träffas och så bara trillar benbitar isär och flyger iväg och en arm åt det hållet och skallen rullar åt in i hörnet liksom sådär. Fantastiskt. Eller hur? Camille? Bör väl ja, resa mig upp för det första. Känner att det stramar kanske lite grann i höger sidan. Och försöker backa undan från skeletten. Hörrni, vad säger ni om att bara lämna det här och springa kanske? Vi har det här, vi har redan sänkt en av dem. Ja, fortsätter röra mig mot ett fritt hörn. Jopp. Du vill inte in och slåss och göra någonting med din långa handling? Jag springer långt. Du hintar så jävla snyggt, så nu vet folk snart om det. Nej, jag vet inte. Jag kan ingenting. Du är den enda som kan allting i det här spelet. Jag vet inte om jag skulle säga att jag kan allting i det här spelet. Nu gjorde jag fel, men det spelar ingen roll. Ja, då är det ett skelettens tur. Och då finns det ett skelett. Ja, jag tänkte precis. Avbryt inte spelledaren. För då får skeletten massa extra poäng och sånt. Apropå det så vill jag bara påminna er om att förra gången när ni drack ur brunnen så har ni...
Just plus två tärningar, tre valfria tillfällen. Kommer jag på nu. Just, det var det jag hade skrivit när jag fattade inte vad det var. Vad sa du? Det var tre tärningar. Plus två tärningar, tre valfria tillfällen. Så... Så vet ni det till när draken, när nästa strid kanske händer. Möjligtvis. Det är, bara så, det är en drake som har tagit hammaren och lagt det sig till sin treasure hoard. Det är ju det, det är där det kommer hamna till slut. Vi ska väl se här. Skelettet går till attack mot Gallivan. Hur var det nu? Kunde jag använda en av de anledningar jag har till att blocka som fortfarande anfaller? Det var, jag har för mig att vi kom fram till det sist. Eller har jag fel? Ja, att blockera och parera är en kort handling, va? Har jag för mig. Men då... Nu måste ha kvar en handling. Precis. På rundan. Och det har du inte. Ja. Du har redan gjort ditt, ja. Just det, men jag får hoppas att han missar då. Han träffar. Med ett, men du har någon slags rustning. Ja, just det. Jag har två i den. Slår du två svarta tärningar åt mig, tack. Nej, men vad fan. Då tar du ett i skada på din styrka. Jag vill inte. Och då är det en ny runda. Då får du... Vad fan tog min penna väg där? Vad fan hade vi den? Just det där. Vill ni köra på samma runda som innan? Att Gallivan börjar? Ja. Ja, all right. Då kör vi. Nej, vänta nu. Nu gjorde jag fel. Jag med. Vad slog du för något? Jag höll på att slå för många tärningar. Det där gick åt skogen fullständigt. Kan jag ens pressa det där? Alltså jag är så... Ja, det kan du väl. Och då blir det... Men det står en etta på färdighet. Ska inte det vara en dödskalle? Eller det blir aldrig dödskallar på ettorna? På de röda tärningarna? Nej, inte på de röda. Inte på de röda? Nej, okej. För så fall så slår jag väl, om jag pressar, så slår jag samma eller slår jag en vit mindre. Alltså jag kommer aldrig ihåg det. Jag är helt värdelös på det. När du pressar så kan du trycka på reroll bara, om det är alla tärningar du ska slå om. Nope. Du viftar vi till med staven. Mm. Och sen sparar jag då korta för att kunna parera i så fall. Och missar fullständigt. Den kanske är för långt bort. Kanske tog ett steg bakåt. Jag vet inte, men du når inte riktigt ända fram i alla fall. Hörde på att säga Smi, men det är en helt annan karaktär från ett helt annat sagoinspirerat verk. Mibo! Yes. Han tar upp en av de här armarna från det andra skelettet och försöker han dräma det rakt i huvudet på det här andra. Japp. Yep. Det är ett första. Oh, helvete. Ja, det där pushar han inte. Nej. Det var bättre än mitt i alla fall. Du hoppar till lite grann, för skelettet är lite högre än vad du är. Och som värsta baseballstjärnan så tar du liksom håller i handleden, eller så att du håller skelettet i handen, andra skelettet, och drar till det här kvarvarande skelettet i huvudet så att det snurrar, så här som på tecknad film, snurrar två varv, trillar av och skelettet faller ihop i en benhög och damm på golvet. Och det var det. Nu har ni slagits mot skelett och jag tänker att medan ni diskuterar detta, hur ni ska
Oj, förlåt. Fortsätta så ska jag kolla upp en grej. Jag tänker hela Camille. Det är liksom inte mer än så. Bara pang, boom. Tar inte ens liksom hämta andan. Utan... Mibu springer efter också. Camille, ser jag. Jag menar. Jag vill se nu. Och jag kör bara helt enkelt bara ett kraftpoäng. Och så, vad fan är, hur var det jag slog sen? Alltså, vi har inte gjort det tillräckligt många gånger för att jag ska komma ihåg det tyvärr. Eller så är det för långt mellan. Jag vet inte. Fan vad var det? Du slår lika många vita som du lägger kraftpoäng. Ja, vad fan, vi bränner av igen till. Bara för att... Nej, det kanske accepterar. Där, tack. Fast den kan du inte pusha, utan det är bara för att kolla om man gick missa. Jaha, okej. Okay. Nej, men det var... Eller överdödning. Precis, du kommer få slå för ett magiskt missöde här. Ja, men vad är det då? Hela det är inte henne överhuvudtaget man då? Nej, eller? Ja, men man lyckas väl alltid med... Ja, just det. Okay. Det beror på vad som står i misshappet också. Så att man slår för misshapp och lösta. Ja. Och så. Mm. Då får du slå en T66. Jag hade den uppe här alldeles nyss. 46. Du lyckas hela henne, men i det här när du lägger händerna på, misstänker jag, va? Är det handpåläggning? Jag tar liksom lite på den här leran och... Du känner liksom hur det är någonting som inte riktigt är rätt. Och du känner hur det börjar brinna typ från mitten av underarmen inne i armen centrerat liksom, och du känner hur det sprider sig ganska fort mot högerhanden och ut till där du ska hela henne, och precis innan det på något sätt åker ut och skadar henne så lyckas du fokusera så pass mycket att du håller tillbaka det, men din hand börjar brinna. Och innan du hinner sätta eller vad heter det, släcka den elden, så kommer du ha permanenta brandskador på din högra hand. Grattis, ni har precis en mindre som kan slåss. Nej, men nu är du bara ful på handen. Det har ju ingenting med hur du helar att göra. Du lyckas ju ändå. Om du har permanenta skador på handen, så hur fan ska jag kunna hålla staven i den? Brännskador, alltså det är ju bara... Alltså, ja, okej, okay. Du sa inte brännskador, du sa bara skador. Jag sa brännskador. Så... Ja. Vi får spola tillbaka sen. Precis. Kolla streamen. Så din högra hand... Det är dags att skaffa sig en handske. En handske, precis. Någonting snyggt där. Men helas gör du i alla fall, Camille. Det känns som jag har valt fel karaktär. Jag tar en skada hela jävla tiden. Jag tänker så här. Mibo. Mm. Är det här första gången du ser skelett? Odöda liksom. Så skulle det nog mycket väl kunna vara. Mm. Jag misstänker det, för jag tänker att Nia... kanske inte första gången. Och Alexander har ju uppväckt döda bara för nyligen. Men du ska få slå en 66 också för mig, Mibo. Det är det. 42. 42, som man säger i Halland. I stridens hetta, så du är väldigt fokuserad på det du gör liksom.
Men nu när det har lagt sig så tänker du, vad fan, det där var ju lite obehagligt ändå. Skelett, liksom, vad, skelett är ju döda människor. Det, döda människor kan inte bara resa på sig. Så från och med nu så kommer du alltid att ta en intelligensskada för varje runda du är i närheten av ett skelett som du slåss mot. Mm. Skelett eller odöda? Warhammer tar ju skada på allt vi gör. Vad sa du, Simon? Skelett eller odöda? Skelett. Mm. Är det permanent eller? Ja. Tills vi hittar någonting som... Nej, vänta lite. Jo, tills vi hittar någonting som kan... Terapi eller någonting, jag vet inte. Mm. Vad fan är det som händer? Hur är det med dig, Galivan? Det där gjorde ont. Tack. Som sagt, magin däremot, har sin... Tack så mycket. Magin har sitt pris, som sagt. Mm, där handen ser inte så bra ut. Han luktar lite mer också, se om det luktar bränt kött. Sält. Ja, det luktar inte kyckling, men det luktar som om du eldar upp, om du tänker dig en nej, så kan jag inte säga. Nu är vi live. Tänk att du tar en falukorv som du sätter eld på, om den falukorven har haft hår. Så luktar det. Ja, bränt hår luktar ju onekligen väldigt speciellt. Ja. Det har man experimenterat med i bastu. När man var yngre. Ja. Välgrillad. Jag vet inte vad jag ska göra av information om att du eldar upp saker i bastun. Men, jag sa ju att filtret är bortkopplade hos både dig och mig. Det låter toppen. ja. Okej. Okay. Inga tecken av att skelettet skulle vara på väg att vakna till liv igen? Nej, inte från det ni märker här, nej. Det verkar som att det var one and done på de här. Alltså, det fanns mer skatt. Eller det fanns en skatt där nere. Men jag vet inte om vi vill ge oss an skeletten däremot. Nej, inga skelett. Så det är okej. Okay. Det är lite fattig egentligen. Du ser lite smått skärad ut. Skelett ska vara döda. Helst under mark. Ända ner var kanske under mark. Men... Mm. Så här är det med den. Det finns många olika typer av magier. Och vissa av dem, antingen så lämnar de ett spår efter sig, vilket gör att de döda inte får ro, utan stanna kvar i sina gamla kroppar. Och det finns dessutom magi som andra versioner av det jag gjorde tidigare. Mm. Som hur pass förruttnade kropparna än är, jag sätter liv i, sätter rörelse i dem igen. Kan vi fortsätta gå? Gärna. Jag tror det. Måste ta mig ut härifrån. Men hittade du inte någonting eller missuppfattade jag situationen helt och hållet? Ja. Jag vet inte riktigt vad det är. Jag tänker att vi kanske kan slå läger innan vi tar en det mer av en titt. Det är riktigt bra idé, tror jag. Stuvar undan. Byltet. Tittar så lite halvskeptiskt på Camille, men
Ni haltar ut från ruinen och märker att på något sätt så har tiden gått lite fortare utanför ruinen än innanför de här trasiga väggarna. Så det är sen eftermiddag när ni kommer ut, trots att klockan kanske inte var mer än 8-10 på morgonen när ni gick in. Jag var mutta någonting om magiker. Vädret har blivit bättre i alla fall. Mörkt och skönt. Eller mörkare. Du är inte speciellt förtjust i solljuset. Mm, det sticker. Man syns mindre i mörker också. Mm, exakt. Svalare. Man hör bättre, det är tyst. Många fördelar. Natten är fin. Men nu, hur mår du, Camille? Jo då. Det var inte riktigt vad jag väntade mig av dagen. Men tack vare helandet och sådär så är jag ganska mer eller mindre återställd. Men jag ser fram emot att lämna de här ruinerna bakom mig, känner jag också. Inte de bästa minnena, skulle jag väl vilja påstå. Mm. Håller med. Mm. Ni går i sakta mak på den här lilla vandringsstigen och möter en grupp män som kommer mot er fast på väg åt andra hållet. Mörkklädda, huvudarna uppdragna, har en liksom en lykta i handen, den som går längst fram. Han som går längst bak har också en lykta i handen, och så är det typ tre i mitten där. Så de är fem är de då. Det räknar jag ut helt själv. Utan mina räknare. Dra ett verkligen så här ut på sidan av stigen. Ge dem verkligen så här ordentligt med spelrum. Ni passerar varandra. Och första mannen höjer lyktan när han går förbi. Och så tittar han på... Ge liksom ändå honom en... Han nickar tillbaka och fortsätter gå, vänder sig om, och så tittar han. Så här, medan ni går förbi varandra så ni låser ögon liksom, du och den här första killen, Galliman. Ja, jag släpper ju inte honom med blicken. Jag tittar verkligen tillbaka. Det blir bara lugnt. Och ni passerar och han vänder sig om efter er. Men de fortsätter gå. Det är vägtull där, ropar Mio. Den mannen som går längst bak vänder sig om sakta och så. Tack. Vi hade inte råd att gå förbi. Tack så mycket, Svartalv. Så han nickar. Vänder han som och så. Fortsätter de vandra. Kan... Du ser ut som att du vill fråga någonting, min vän. De har ju fortsatt och ni har väl fortsatt gå också, så det är väl en... Nej, jag ställer verkligen frågan innan de kommer för långt liksom. Han säger någonting till de andra så att det blir halt i kompaniet. Så vänner som och så jag ber om ursäkt min herre, jag tyckte bara jag kände igen dig från någonstans, men det är mörkt och de här gamla ögonen kan ha misstagit sig. Men du såg bekant ut. Det är absolut inte omöjligt. Jag brukar hjälpa folk vart än jag än råkar befinna mig. Ja, det är möjligt. Säg mig, vad kan det ha varit? Vi har mötts någonstans tidigare. Har du varit söderut någon gång? Jo, ja. Jag har varit på väldigt många ställen. Ja. Söderut har jag definitivt varit. Han håller upp lukten igen. Luktan? Ja. Han håller upp lukten.
mot er. Och ja, det kommer säkert till mig förr eller senare. Mm. Tills dess önskar jag er en god kväll. Säker resa. Och du. Och ni, ursäkta. Och så vändas om. Och så... Försöker komma ihåg vad om det verkligen är någon jag... Vad fan slår jag då? Typ bara intelligens. Bildning kanske? Nej, inte genomskåla. Men bildning borde det kanske vara då. Mm. Så. Så intelligens, så har du tagit någon skada där så får du dra bort det. Ja, nej, men om jag har träffat honom så kommer jag definitivt ihåg honom. Definitivt vet jag inte om du gör på en lyckad. Men du kände inte igen honom direkt, men du kände igen han som gick sist och pratade med Mibo. Honom har du sett förr. Du har lite svårt att placera var. Men det kanske kommer till dig. Om du får tänka lite på det. Men han som gick sist är bekant på ett sådär irriterande sätt. Mm. Är klädseln något som man känner igen? Första och sista hade svarta kläder, svart huva. Mm. Och så, och de som stod i mitten hade trasiga svarta byxor. En blåaktig skjorta. Och de andra två hade vanliga vita tröjor på sig. Ingenting som sticker ut direkt av klädseln, det gjorde inte. Däremot, om du slår ett... Nu ska vi se här vad du kan få slå för något. Vill du slå en bildning? Ja, det vill jag. Vad bra. För att du förväntar dig att jag ska göra det nu, eller? Om du vill. Om du tänker att, la jag märke till någonting annat. Men det gjorde du inte. Inte på det slaget i alla fall. Att, exakt, jag tänker att jag kanske ändå gjorde det och provar att pressa det där. Tre. Den gjorde ont att tänka ibland, fy fan. Ja, det är smärtsamt. Thinking is one of the most stressful things I've ever come across. Sjunger Kate Nash i en låt. Instämmer. Ja, herregud, jag med. Du, när ni gick förbi så en av de här med vit t-shirt på sig hade ett märke, en tatuering på vänsterarmen som du kände igen. För mig att det var så där den såg ut. Fast nu är det ju bak och fram. Yes. Om det säger dig någonting. Mm-hmm. Mm. Den såg du i alla fall. Och ni traskar vidare en liten sväng till. Tänker att det kanske är dags att hitta en bra lägerplats. Och det är väldigt öppet där. Det finns en ruin till höger. Nej, det finns det inte. Nu skojar jag med er som ni skulle... Men det ser ut som oavsett var... Jävla, vet din plats, bildledare jävel! Fan! Var som helst här funkar att slå läger. Ni kanske inte vill vara på vägen utan en liten skvätt innanför. Mm. Nej, men typ något liknande så som vi slog läge förra gången liksom. Ta oss en liten bit åt sidan och... Mm. Men ni slår väl läge där då? Och då var det ett överlevnadsslag. Var det va? Det är det.
På någon eller på alla? Eller vad? Tror det är på någon av oss. Det är någon som gör läger. Sen kan man hjälpa till om man vill också. Ta ett kvarts dygn. Du får använda tältet igen. Mibos tältet igen. Eller den som gör. Precis. Okay. Vad blir det? Blir det en utrustningsträning då också? Två utrustningar. Det tror jag inte. Okej, så 3 plus 2. Ska vi se hur det går. Är det du som har bäst på det? Ja, men 2 lyckas. Alltså, så kan man egentligen inte diskutera egentligen, för det vet inte vi egentligen. Nej. Om man ska tänka metagaming. Ja, precis. Utan då någon gör det bara helt enkelt. Och så får, men det gick ju bra i alla fall. Ja, det gick ju hur bra som helst. Så ni slår upp lägret och tältet och får upp en liten härlig lägereld och sätter er för att kanske rehabilitera er lite grann från dagens händelse. Jag tror att Jalvan somnar nog rätt snabbt. Han är ganska trött efter allting som har hänt. Så det, han somnar verkligen så här mitt i en mening. Så. Alltså jag tyckte jag kände igen den där som... Mibo vill nog ta den här tiden medan de sätter upp lägret och träna lite. Mm. Hitta någon bra... En liten björk som man kan sparra med. Ja, det finns inte så mycket trä där, men du hittar en stock som någon har, typ Rambo har väl tappat den. Jag trodde du skulle säga en stubbe. Ja. Ja. Den är ju lagom höjd liksom. Ett dött träd. Någon som har kanske använt det som bänk eller sittplats eller någonting. Som du kanske kan använda dig utav. Mm. Ja, man tränar lite moves på den sedan. Yep. Maximal moves. Och Camille, var det en sover och en slåss mot döda träd? Vad tänker du att du vill göra? Mibo, väcker du mig när du behöver vila? Tänker att vi kanske kan ta dig i skift i natt. Smart. Jag väcker sedan. Står där och sparkar på den här stocken. Jag låser över klackskick på den här. Bra jobbat. Du, där fick den stocken. Där fick den. Det är lägger mig. Och där kör vi en liten paus. Tänker jag. Och på en 5-10 minuter kanske. Inte 10 minuter, men 5 minuter kan vi ta. Och sträcka på benen. Dricka någonting. Kanske Vincent i andra rummet kanske kan slå till honom så att han fattar att det är jag som bestämmer. Och jag skojar bara. Vi är live. Jag skämtar. Jag tänker aldrig slå någon. Däremot är det jag som bestämmer. Du får tänka att slå någon. Det är att göra det. Det är där det blir. Just det. Men häng kvar. Vi är tillbaka om 5 minuter. Gå ingenstans. Hej.
Jag är så glad att rösten bara blir bättre och bättre, för jag var fan orolig att den skulle vara helt död. Alltså. Ja, det är bra att någon är glad. Vad du? Har du inte roligt, eller vad är du? Jag har alltid kul. Batman! Cobra Khan! Han är med. Jag tycker det är så coolt att de verkligen gjort sånt här spottande syra-effekt som du bara kopplar in i. Det hade varit mycket mer roligt om det var riktigt spottande syra, tänker jag. Och, alltså, det ska vara vintersgrejen hade ju så här ett huvud du tryckte på, så hade du fyllt upp hela den, alltså, koppen med vatten, så då sprayade han verkligen så här dimma på. Ja, så lite allt obehagligt han spottade på folk. Jag jobbade på ett callcenter på Irland för ett gäng år sedan. Och mellan samtalen så gick jag och skulle hämta vatten. Och en av mina kompisar pratade i telefon med någon kund då. Så när jag gick förbi så droppade jag mina fingrar i vattenglaset. Och sa jag... Och så skvättade jag det i nacken på honom. Han stelnade... Uppskattade inte det. Inte. Han stelnade till. Så förde han en jättelångsamt mot vacken och tittade på mig. Och så bara, men vad fan gör du? Och jag bara, förlåt. Det var roligt. Kör igång och skriver igen. Ja. Med vänner som mig behöver man inga ovänner, Alexander. Det har vi pratat om. Mm. Ja. 6 timmar senare. Ja. Så... Har du sparkat färdigt på den här stocken, Mibo? Mm. Och kan glädja dig med att gå upp en nivå i ditt nivående som jag har glömt att prova. Slagskämpa. Jajamän, nu jäklar kan du slås. Välkomna tillbaka, säger vi till folk som tittar. Ja, hej, välkomna tillbaka, säger vi till folk som tittar. Tänker du, vill du väcka tanten som sover? Ja, det är väl dags. Tanten! Jag byter av där. Det måste ju vara ju på sen eftermiddag där. Närmast en natt nu. Ja, hon är väl 10-11 människotid. Ja, men jag är trött också där. Vem? Arbetspasset, så han ska... Vilken av tanterna väcker? Framåt sova. Ja. Alltså, Camille. Camille. Ja, hej. Är det dags att... Ja, okej. Okay. Ja, det är din dörr alla vakt. Ja. Beklagar, men han... Ibo lägger sig liksom och rör sig runt på... På elden på andra sidan, eller på andra sidan elden från tältet. Så rullar den ihop sig mer som en liten katt. En liten hög. Verkar somna. Klokt. Det är klass på underhållningen här. Ja, Camille tar och plockar upp en viss bok ur sin vissa väska. Ja! Det gör du rätt i. Öppnar du upp det här läderpaketet som är inbunden i människoläder och det står Nosferatu ex lib... Nej, det gör det inte. Nej, men det är vanligt läder som de har paketerat in den i. Inget snöre runt eller någonting, utan du bara öppnar upp den och så flippar över den på första så att framsidan är uppåt. Och nu ska det ju stå grejer där som jag kan inte komma på. Nej, vad fan kan det stå? Nu fick jag hjärnsläpp. Det ska stå någonting på boken. Men vi, Camille vet och läser och försöker förstå sig på innehållet. Jag återkommer med vad det står. Förlåt, men det är så här, jag som känner det. Jag ser ju kuggen bara smurra. Och det händer liksom ingenting.
Jag kan i alla fall 200 ord och inte något av dem kom fram här i huvudet. Det är en bild på en orm på framsidan som slingrar sig runt typ inte en stad men den slingrar sig runt någonting i mitten och så äter den svansen på en annan orm som äter svansen på den första ormen, så det blir så där typ en trippel åtta nästan. En åtta med tre öglor på framsidan med en pinne igenom. Det är bilden i alla fall. Ett litet tag lät som du skrev boken på Neverending Story, men... Oh! Atreyu! Är det något som jag känner igen att jag har sett tidigare? Jag tror inte det, nej. Nej. Det... Nej, jag tror inte du har rört dig i kretsen kring tre cirklade ormar för det har du nog inte. All right. Ja, nej men jag sitter och läser om jag kan, om det är en, på ett språk jag förstår. Ja, det är skrivet på människotunga. Right. Det är det. Och den här boken, tänker du fråga någonting eller säga någonting? Nej, bara att även håller lite utkik efter vad som händer runt omkring ifall det rör sig i buskarna och sådär. Japp. Hur var så jag? Bra. Fick du ner svärdet också? Ja. Jag har ju lite svårt att bara sitta och inte göra någonting med händerna tyvärr. Ja. Men du tittar och det beskriver de första sidorna hur man tatuerar på folk. Jag vet inte om tatuering i ordets bemärkelse finns, men hur du sätter märken på andras hud. Etsar in saker i huden. Precis. Med hjälp av olika verktyg och för att få olika färger så blandar du in olika örter i det här svarta bläcket som man skapar. Och ju längre in i boken du kommer, desto mer beskriver den hur man kan få de här symbolerna att röra sig och då frammana en vad man vill då, att den, om den ska vara ett skydd för någonting eller om den ska vilken besvärjelse man nu är ute efter, så kan man då tatuera in olika symboler för detta. En del temporära som ger skydd en liten stund och sen försvinner de, och en del är permanenta som ger skydd under en längre tid. Såklart då, om den är permanent. Right. Så hela boken blir handlar om det liksom. Okej. Okay. Det är inte alla som kan göra detta dock. Beskrivs det i början, utan det är särskilda utbildade magiskolor och som om man är magiker så kan man lära sig det, är man inte magiker så kan man inte lära sig det. Ja, sitter väl egentligen hela det här min vakna tid och läser. Och då går det en liten stund till och sen så blir klockan 3 ungefär på natten. Om du vill väcka för den sista som ska ta vakt och sova lite till. Eller hur, om du vill fortsätta ta resten själv. Mm. Jag tror jag fortsätter faktiskt ta resten. Ja, Gallivan, morgontimmarna närmar sig och du vaknar tidigare än vad du egentligen, så här, din inre väckarklocka väcker dig oftast runt 7 snåret, men när klockan är 4:30 ungefär, så då är du utvilad. Du somnade tungt, du somnade tidigt och du sov hela natten och kan då därmed stryka dina tillstånd om du vill. Nej, det har jag faktiskt redan gjort. Jaha, du har fuskat och sett in i framtiden.
Eller så börjar jag äntligen lära mig regelsystemet. I alla fall, då kommer en stor drake. Nej, jag skojar bara. Ja, och du ser Camille sitta försjunken nere vid en halv nedbrunnen lägereld. Läser i någon slags bok, verkar det som. Verkar hon ha märkt att jag har vaknat till? Det beror på hur mycket ljud du gör ifrån dig. Än så länge har jag inte gjort så mycket mer än typ lyft på huvudet. Då tror jag inte hon har märkt att du har vaknat. Nej. Då tänker jag försöka till att jag försiktigt komma upp och smyga så jag kan läsa över axeln på henne. Ja. Slå ett slag för smyga. Smyga, precis, smidighet. Jag har ju faktiskt till och med lagt i det, så det är... Oh ja! Vi ska se här. En där, och Camille, då vill jag att du slår för typ speja. Mm-hmm. Kanske? Alltså, inte för att vara så, men både hon har något min för det är för att hon sitter för sjunken i bo. Nej, men hon har sagt att hon håller utkik samtidigt. Ja, okej, okay, det missade jag. Okej, okay, det var inte. Det är okej, okay. Det gör man bland. Det kommer inte gå fantastiskt. Så en mot en. En försöker smyga. Du kommer typ hela vägen fram och hinner läsa. Så här, för att det ska blandas korrekt så måste du ha två delar vatten och sen märker hon att du är framme. Vad i helvete? Det där ser intressant ut. Var det det du hittade där nere? Ja, ja, exakt. Verkligen så här. Jag räcker fram boken. Börja läsa. Handlar om hur man etsar in saker på folks hud. Det här alltså det borde väl alltså egentligen då Galvan som alltså magiutövare alltså har alltså i alla fall ett hum om att det finns. Det är ingenting som vi har hört talas om. Aha, innan. Okay. Det är en väldigt obskyr del av magiskola. Och om man inte utöva den, så att säga, så har man nog inte så mycket insikt i att den finns. Utan det är väldigt få som kan den. Och med tanke på hur länge den boken verkar ha legat där så är det nog inte så många som utövar den nu. Jag förstår. Tänker jag. Nah, jag tänker. Det här har ju onekligen potential. Eller hur? Han började verkligen säga liksom det förmärkan försvinner nästan in i boken där verkligen. Av det jag kan se där, är det någonting som man skulle klara av att lära sig själv eller med tanke på de instruktioner som finns där i eller? Ge mig 2 sekunder ska jag kolla upp detta. Menar du läser bok? Ja, men alltså han verkligen säger mindre och mindre ju mer han läser. Så den kommer närmare huvudet på boken. Simon? Ja? Har du möjlighet att... jag har en fråga till dig där. Men när jag ändå ska leta så kan jag fråga dig en grej samtidigt. Inte i den strikta termen. Nej, det så jag misstänkte också. Ja, titta upp på Camille i alla fall. Det här är ju... Det här har jag aldrig talat om. Jag har ändå gått på med magi ett tag. Nej. Känns ju nästan som det är någon gammal förlorad gren av magi som du har hittat. Det är det jag också tänker. Jag... Absolut, att se den typen av former och inristningar på hur det är ju
Inget ovanligt, men att man faktiskt kan berika dem med något. Att orsaka dem på magisk väg, det är något av det mest fascinerande jag har stött på faktiskt. Ja, det jag funderar på så är liksom att om du nu kan göra det, vad liksom ligger den yttre gränsen för? Kan du ge någon via det här liksom bättre läkekött, gör dem starkare? Vad ligger liksom den yttre gränsen för vad man skulle kunna göra? Det här är jätteintressant. Kallar det odödlighet? Jag skulle inte vilja leva för evigt, men verkligen mer, alltså fysiskt starkare, lite bättre läkekött, alltså att man läker lite snabbare bara helt enkelt. Mm. Ja, det som sagt, liksom, var ligger den yttre gränsen? Det är... Någonstans här så vaknar du också till Mibo, sträcker lite grann på dig, nu har du fått dina 14 timmar eller vad det blev. Alla. Ja, nej, han tar nog samma som förra morgonen där, att han tar upp sin kappsäck, tar upp lite torkad saltad fisk, kan gnaga på. Slå för mat och vatten kan ni få göra. Ja. Vad var 10-8? Var det den där? Nej, det var artefakt. Ja, men artefakt, den var bra att slå på 10-8. Alltså den som heter artefakt D8. Mm. Vatten ska jag slå för. Ja, nej, alla. Jag tror att Mibu dricker upp allt sitt vatten, tror jag. Den är väldigt törstig, den saltade fisken. Nej, det var inte, när jag slog 5, det var Gallivan, förlåt. Hur är det där funkar? Man ska slå... 1 och 2 så minskar storleken på tärningen. Så alltså, då har jag en T7 mat nästa gång. En T6 mat. Nej, jag hade T8 från början. Mm, och nästa tärning... Eller minskar det med 2? Det minskar med en tärning. Ja, då blir det T7 nästa gång. Det finns inga T7. Det minskar med en T6. Jaha. Till en T6. För det är den tärningen som finns nästa. Camille slåss nu. Var det... Är det en... Det är en 6, va? Eller? Ja, precis. Eller högre. Vattnet är inte mindre för min del i alla fall. Ja, jag dricker nog upp lite för mycket av mitt vatten också där. Men det var 3, va, du slog? Mm, på en 3 gör du inte det. 1 och 2. Jo, fast jag slog 2. Maten hade jag till vänster och drycken till höger. Och den högra var en... En 3 och en 6 alltså. Här. Nu blir jag jätteförvirrad. Är svärdet en 1? Nej, svärdet är en 6. Okej. Tackar jag med. Så jag har en 3 och en 6. Precis. 3 på mat, 6 på vatten. Och inget av det minskar ditt. Okej. Så jag har en mindre mat, jag har en T6 mat nu och en T8 vatten. Okej, men det är lite rörigt ibland. Kan man öka detta på något sätt? Ja, man köper det på värdshuset eller liknande. Till, då köper man liksom tärning, exakt. Precis. Jag förstår. Kan man köpa, öka tärningarna också? Typ, man kan köpa upp till en T12. Nej, T12 är mesta. Det är det mesta, men även om han hade en T8 från början kan han köpa upp till en T12. Ja. Coolt. Du köper en två liksom, ja, portioner eller något, vad du nu sätter dem till kostar. Jag förstår. Och man kan flytta mellan varandra också om man vill att någon ska en tärning mer så någon annan en mindre. Ja. Men eftersom ni både är mätta och nöjda och glada så bestämmer ni er kanske för att fortsätta er vandring kanske? Ja. Ska vi slå lock för örat? Ja, vi vore skönt att komma tillbaka till det här vägskälet igen. Kanske. Mm. Kanske skulle betala den där avgiften. Synd att vi är så fattiga. De
Ja, jag är inte speciellt nöjd med att några förbannade översitter. Jag ska ta nästan hälften av vad jag äger. Det är sant. Det är sant. Men vi är väl... Vi har ju lämnat vägskälet en bra bit bakom oss, va? Alltså vi siktade väl att det går den andra vägen helt enkelt. Och sen vek vi av in i skogen för att så här försöka undvika allt annat. Och så... Jag vet inte om vi kommer tillbaka och tagit andra vägen. Jag tror vi var på väg tillbaka. Nej, ni har kommit och gått förbi. Mm, det är spännande. Mm. Men, då tycker jag vi ska gå vidare. Vad bra. Okej, om jag har fel på detta så gör vi det på ett annat sätt. Ja. Men, Hur var det? Fick jag något kvartsdygn sömn? Jag fick inte det, eller? Jo, jo. När han sov. Okay. Slogs mot döda ting. Vad var jag som fick sova i alla fall? Ja, ni... under natten, nu när ni har ätit och sådär, så kommer du ihåg Alexander... Galavan, förlåt. Jag har ingen aning om Alexander är, det bara var ett namn som jag hade i huvudet. Mm. Du kommer ihåg att du kommer ihåg var du har sett den här personen ifrån som du gick förbi igår. Och jag skickar till dig på den där. Så får du välja om du vill. Mm. Ja, hur är vädret idag då? Ja, det är lite mulet, men det regnar inte i alla fall. Mm. Och det är inte jättekallt. Det är behagligt. Mm. Ja. Jag kan inte göra två saker samtidigt, nämligen. Mibo och Camille bekanta är lite, vet jag. Mm. Jag tror faktiskt att Galvan här går så här, läser och så tittar han upp ibland så att han går in i någonting. Han kan gå verkligen och läsa. Ja. Ja. Fick du in någon bra träning mot verkligen. Ja. Jobba på en grej. Jag vill pröva. Mm. Jag är väldigt nöjd. Vad lärde du dig att slåss? Vart lärde man slåss? Ja, vad du lärde dig? Ja. Man måste slåss i klanen. Ja. Så blir man slagen. Mm. Så som från barns ben. Så är det bara... Oh ja. Orpskunga! Jag kom på vad jag har sett den där personen innan. Som vi passerade igår. Vem, va? Han med lyktan. Ja. Vem, var har du sett? Kan vara så att jag råkar vara skyldig ett tjuvgille pengar och han... medlem i det här tjuvgillet, så jag tror vi ska skynda på, jag räcker tillbaka boken, så vi ska skynda på lite grann och bara liksom ta ut stegen lite. Då rör vi på oss. Vi bara småjogga lite bara. Vad var det du köpte för pengarna? Ja, det är väl... Det är väl så att de anser att jag skilde dem pengar eftersom jag inte gjorde det jag skulle göra och att det var folk som åkte fast för det med det. Okej. Jag blev inte rikare på det. Vi fick bara irriterade. Bra att veta. Då vet vi vilka vi inte ska stöta på. Vad sa du att tjuvgillet hette?
Eller vet du någonting om dem? Nu behöver jag hjälp. Ingen av. Nej, jag visste inte vad jag skulle skriva eftersom jag inte har fått någon bakgrundshistoria. De slingrande ormarna. Oj, de jävlarna. Du, shit. De är farliga. Mm, den värsta typen av ormar. De som slingrar. Jag gjorde en Jansson från rollspelsklubben och bara drog till med något så jävla dumt jag kunde komma på. Mm. Okej, okay. Ja. Det är inte kopplat till dem va? Camilla lyfter, visar bok. Nej. Alltså, tekniskt sett, om de bara får sina pengar så är de nog nöjda. Liksom. Jag ska ju ha pengar att ge dem också. Ja. Okej. Okay. Ja, men vi fortsätter röra på oss. Ska vi slå för överlevnad kanske? Det beror på vad ni jag tänker. Jag slår ju helst. Ja, förlåt. För vad ni ska göra. Jag slår ju helst för speja i sammanhanget egentligen. Mm, vi ska vandra och speja. Mm. Ja, det är inte... Om ni ska gå vidare. Eller tänker du att du vill kolla på faror och sånt? Eller vad? Nej, jag tänker på att gå vidare. Ja. Ja. Ja då. Ja, gör det. Speja går hur bra som helst. Jag ser allt. Du ser allt. Hur bra som helst, är det en tärning som du klarade då? Två! Shit. Va? Det var två du? Ja, jag såg det. Vad gjorde den röda tärningen för något? Vad har du förstoringsglas med dig? Eller vad hände? Jag har ju fem i intelligens och ett i speja. Ja, det är jag som tänker fel. Jag tänkte den svarta tärningen. Jag tänkte, vad fan hände? Jag gjorde det precis och du 100% rätt utan hjälp och du bara, utan nej, hjälp. Vänta, det är ju bra som helst. Spejaren. Vänta, spejaren kan hålla utkik. Kan inte... någon måste leda vägen, så är det. Ja, leda vägen är det. Det är... leda vägen. Heter det på... Nej, det är överlevnad. Det är överlevnad. Det är överlevnad. Mm. Okej. Okay. Det är överlevnad. Jag slår lite för det då. Försöker ge ett nytt försök att styra vår grupp. Så får se vi hur det går. Du kastar iväg en pinne och ser var den hamnar någonstans. Så går ni dit. Jag bara, aj, ut från skogen. Mm, vi får se. Ska vi se. Gud, vad jag... There we go. Om ni undrar varför jag tittar neråt hit ibland så är det för att jag har min tredje skärm här. Mm. Ja, nej, men jag är väl nöjd med den. Det ska du vara. Ja. Inte nog med att du leder vägen bra och du hittar också. Pinnen visar det var en bra rätt. Pinne. Det var en bra pinne. Nej, men det, utan missöden tar ni er framåt. På stigen den här dagen. Och när strax efter, jag höll på att säga midnatt, men det menar jag inte. Strax efter middagstid så kommer ni till ett ställe som jag ska beskriva för er här alldeles strax. Färsk stank stör den här dalsgrevan som ni kommer till dess pastorala intryck. Och bortom det vakttornet som står här som har fallit för flera år sedan så finns ytterligare ett primitivt tillyxat av färskt obarkat virke runt vilket orenheter har samlats rester av slaktade djur och fruktskal och träck. Grova stenar, grova stegar, inte stenar, leder vidare ner i den här ravinen. Och därifrån hör ni röster, lite sång och en eld som flackar i djupet där nere. Och det här är en dalgång då som sträcker sig
ganska långt både till höger och öster och väster. Okej. Vad säger vi om det här? Ja. Nej, vad säger vi? Går väl ner och tittar. Vi ska inte smyga lite, se vad. Vad vi ja. Kan se innan de ser oss. Jag spejar ner, se vad jag kan se där nere. Speja, speja. Oh, ja, det är speja är min grej tydligen. Alltså. Verkligen. När ni så här, ni pausar till lite grann och innan så här. Så tittar du dig omkring och så hör du från det här yxade huset då, som är mycket mer nytt än det här som inte finns vakttornet då. Hör hur det snarkas lite grann där inifrån. Jag ser liksom verkligen att jag vänd vrid på huvudet här liksom och ser nästan, det är nästan som man ser liksom örtsnibbarna liksom så här, alltså verkligen så här, rycker lite grann när han pejlar in ljudet. Ja, det är fan någon som snarkar från den lilla huggstugan där som luktar gott. Peka på liksom vet du, så. Börja liksom försiktigt trippa bort på det hållet. Följer efter. Vi bara smyger efter också. Då, eftersom du klarade spejaslaget så bra. Jaha, okej. Okay. Ja, jag tänkte göra det helt regelrätt att slå, men okej. Okay. Ja, nej, men du... Nu sa du det så. Precis, du fick ju två lyckade på speja. Så jag tänker att ni kommer fram dit och du tittar in genom ett av de här uthuggna fönstren som finns i träväggen. Och inne på en stol hängandes över bordet så sitter en ork. Eller ja, sitter och sitter. Han sover över bordet liksom. Ja, Garva liksom har tittat liksom på pris och så här, liksom nästan överdramatiskt och packar han så här långa steg bakåt. Och så börjar jag trippa iväg på andra hållet. Följer efter och ser ja. Lite förvirrad ut. Det var en ors där inne. Jag litar inte riktigt på ors. Nej, inte jag heller. Ser mig upp skaka på huvudet. De är oberäkneliga. Vi ska nog inte gå ner där, tror inte jag. Det är så att se om hur vi tar oss runt det här. Det får ta den tid det tar. Som det ser ut nu så sträcker det sig... ganska långt åt båda hållen, så det är svårt att säga hur lång tid det har tagit att ta sig runt om ni ska runt. Ni kan självklart försöka. Välj en riktning. Men alltså den här det var en stuga som befann sig nere i. Nej, precis på vägen innan de stora stegarna ner till den här dalen då. Okay. Typ nästan som en liten vaktstuga typ. Precis. Mm. Men om nu den står på vaktstugan står på den sidan av så kanske vi tar andra hållet. Ja, ni kan. Ner i dalen eller? Nej, jag vill ju hellre gå runt i hela. Jag vet om det finns en års där eller det finns 40 till där nere. Smart. Jag tror vi tar oss den tiden och tar oss runt. Kan vi se någon liksom gräns eller vad man nu ska säga? Nej. Utan om ni börjar traska eller om ni börjar gå åt något håll. Mm. Som sagt, det är bort från vaktstugan, liksom det hållet runt. Men,
Kan du beskriva igen hur det ser ut liksom i den här dalgången då? Vi står uppe på krönet om jag förstår rätt. Ja, ni står uppe på krönet. Tittar ner i det. Ja. Och jag ska beskriva... Vi måste ju inte runda hela dalgången kanske. Bara... Den här stugan, först har du det där vakttornet som är trasigt och nedslitet och den här nybyggda stugan. Och precis bakom stugan till vänster så har du de här stegen ner. Stora grova träpålar, inte vanlig fjantig steg utan stora pålar och det är surrat och sådär som leder ner i olika etapper. Liksom, så där det är 15 meter och sen är det 15 meter och 10 meter ner. Men sen är det liksom den här dalen, det är som en ravin som går längs med. Så ni kommer liksom inte, ni kan gå 5, 10 meter, 100 meter, 200 meter. Men det är en ravin framåt så att säga. Och bakåt det är därifrån ni kom. Mm. Kanske kan hitta något annat ställe och klättra ner bara. Det är ingen dum idé. Vi kan ge det ett försök. Du är nog lite långt ifrån micken just nu eller någonting. Du, ja, vi kan göra det ett försök. Ja. Har ni ett rep med er? Ni kan ju försöka klättra ner, men då kommer ni få lite... Någonting säger mig att spelledaren vill att vi ska gå ner där. Ja, eller om ni fortsätter. Men vill ni gå ner så kommer ni få... tärningar mot er, så att säga. Svårighetstärningar. Eller så smyger vi ner för stegen. Jag vet inte vad. Är ni, de båda två, är ni bättre på att smyga eller att klättra? Vi är bara väldigt bra på båda. Skulle inte säga att någon av dem är någon större. Nej, samma här. Men jag tror att smygandet borde gå snäppet bättre. För när det gäller smyga grupp så är det den som har sämst på smyga som ska slå. Mm. Ja. Jag har ju 3 i, vad fan blir det, smidighet och 1 i. Jag kan kolla. Smyga. Mm. Så. Eller så går vi sämre än det så. Vad sa du, Simon? Ja, det är Camille eller Gallivan i så fall som ska slå för smygandet. Du får slå den här gången. Jag har slagit i turen med tärningarna tillfälligt, tror jag. Okej, men om vi ger oss ett försök att försöka ta oss förbi. Jag har ändå en ganska bra känsla. Du behöver ha 2 lyckade för att smyga förbi. Jag tänker att jag ska ta och använda mig av de där extra tärningarna som... God damn it, Leroy! Hur var det med det då? Hur många var det vi hade? 2 extra tärningar. 2 extra. I 2 tillfällen. 3 tillfällen. 3. Okej, 2 extra vid 3 tillfällen. Precis. Men då kör jag 2 extra tärningar här då, tänker jag. Mm-hmm. Och det var då att smyga. Förstår du inte, du som var sämst längre? Ja, men... är det för att smyga ner där? Eller är det för hela runda hela... Smyga förbi stugan. Den sovande orken. Ja, stugan, okej. Okay. Yes. Om jag inte har uppfattat fel. Nej, exakt. Vilken typ av tärningar jag lägger till där då? Det spelar kvitta. Ta vita. Lägg dem på din smidighet. Yes. Men jag tänker, det finns ju... Okej, ja. Fast borde inte vara i färdighetstärning? Om det nu är så att eller det läggs till smidighet. Eller svarta tärningar. Eller om de extra tärningar. Det kan läggas till smyga. Så säger ju min logik i alla fall att då borde det läggas till... FV-slaget. För det är ju inte smidigheten du hör egentligen, utan det är ju egentligen smyga du försöker göra bättre. Mm. Jag vet inte, jag bara tänker högt liksom. Men...
Ja, men där kan hon ju få 5 ettor på de vita. Då, eller mer än vad hon har. Så att alternativet är att vi tar 2 svarta tärningar. Så för de extra tärningarna ska ju inte skada det, det på något sätt. Det kan ju faktiskt funka. Det... Så ta 2 svarta. Ja. Vill du pressa det? Det är mitt Leroy. Det är perfekt att pressa i för sig. Jag tycker det var ett lysande. Ja, alltså jag... Pressar du detta så har du bara en vit tärning kvar efter det. Ja, det är precis sant. Ja, och du klarar ju det på detta. Det krävdes ju bara 2. Så. Ja, vi kör. Väldigt nice. Verkligen. Med Camille som leder gruppen här nu. Med sin graciösa stil som hon har lagt an sig nu. Så lyckas ni smyga förbi det här orken och den här provisoriska vaktstugan då. Luktar ju lite alkohol inifrån stugan, det gör det. Men ni klarar er förbi där och ni börjar er väg sakta neråt. Ursäkta mig! Sakta neråt och någon minut senare så står ni nere på den här dalgångens botten. Och när ni kommer ner här, då den här spritlukten har bara blivit starkare och starkare ju längre ni kommer. Nu slår det nästan till med full kraft. Och, långt borta hör ni då att det skrattas och det sjungs en del. Och... Vad tror vi? Är det fest? Det låter ju nästan så. Jag vet inte om jag vill beblanda mig med den festen dock. Ska vi försöka fortsätta längs kanterna så att säga? Ja, jag tror det. Ni går en bit och ni kommer fram till en liten trappa som är uthuggen ur sten. Och ni har gått förbi det här sålande ljudet som kommer någonstans lite längre bakifrån er nu. Det där var fel knapp. Nu ska jag trycka på rätt knapp. Det där var fel knapp. Och... Vad gör du? Det har inte du med att göra. Nu bestämmer jag. Ni går upp för trappan. En trappa? Ja, en stentrappa uthuggen ur... För ju längre in jag kommit, desto mer så har den här dalgången, de reser sig så stenväggar, så ni är verkligen nere i en dal nu. Och längst in i den här dalen så uthugget finns en liten stentrappa som går upp. 20-25 trappsteg ungefär. Inte brant utan väldigt små trappsteg, men det går dock uppåt. Fortsätter ni framåt? Eller är framåt ni? Mot festen till att börja med? Nej, festen är bakom er. Ja, men då fortsätter vi väl. Ja, smyger väl lite försiktigt exakt. Och ni märker att för varje trappsteg ni tar så får ni så här, ni lämnar den här misären bakom er på något sätt. Och kommer upp i en stor sal, väldigt vackert utsnidad sal med marmor i insprunget i väggarna och pelare. Och längst fram står ett altare och så här dekorerat trapphus och... Längst ner så står det en jättestor dörr, portal, port. Och på varsin sida om den här ingången står 2 statyer. Varav en har tappat huvudet och den andra håller handen för munnen. Titta på de andra. Vad är det här för ställe? Dalt.
för varje steg ni tar framåt så märker ni att det blir liksom mörkare här inne. Och om ni fortsätter framåt så måste ni nog ha en fackla. Jag tänder en av facklarna. Ja. Håller den verkligen liksom högt upp så att man ska bli så bländad så, som, så lite som möjligt av den. Eller jag kan inte så liksom, men någonstans liksom. Det du ser nu att för varje av de här pelarna så in mellan pelarna så finns det en gång. Men det verkar som att varenda av de här gångarna har rasat in på något vänster. Det är liksom stora stenar och grus för varje ingång då, förutom den som är längst ner i det här stora salen då. Ursäkta mig. Det är okej. Vad i helvete? Tror ni? Men det känns ju inte så hotfullt ändå. Det blir mörkare visst, men... Men tror ni vägen leder ut och upp? Det är en väldigt bra fråga, men... Mellan två av de här marmorpelarna så ser ni att det leder in till ett rum faktiskt som inte är ner. Ja, nyfiken så grävar man ner så börjar han gå åt det hållet. Så facklan går iväg från er just nu. Så fort han tar ett steg bort från er så märker ni att det här mörkret liksom nästan sänker sig över er. Som att ljuset finns bara där. Ljuset finns på riktigt bara där ljuset finns. Vi bara lyssnar lite i utkanten av fackelskenet så att säga. Det är liksom där. Ljuset möter mörkret på något vis. Om jag följer efter när man rör sig. Går du in i det här rummet så har du stora glashyllor eller glasskåp full med konstiga instrument som du inte riktigt är, känner igen liksom, ingen av er. Och längst fram, eller i mitten av rummet, förlåt, så har du en stor stenbänk, stenbord, allt där format liksom, med kanaler utskurna i sidorna en stort hål längst uppe i mitten. Det här är ett offeraltare. Som ner går ut på ena kortsidan av det här stora bordet då. Det Galvan säger verkligen att det här är ett offeraltare. Han börjar leta om det finns någonting han liksom kan tända med facklan, alltså ljus, facklan på väggen, vad som. Men. Det finns en stor lampa uppe i taket som man kan fila ner med ett rep och tända och höja upp igen då om man vill det. Börja väldigt försiktigt tänka ner och se hur mycket det låter innan han verkligen helt liksom dedikerar sig till att sänka ner den. Det som är så lustigt med detta är att du hör lite grann hur det gnisslar, men det är som att för det första finns det, ekar inte någonting, det finns inget naturligt studsande av tal eller ljud här inne. Så när ni hör det här, det bara dör ut direkt. Det finns inget reverb som det heter på mänskligt språk. Men förutom det så går det att sänka ner. Börjar känna sig inte sagt illa till mods, men sänker ju ner den och tänder, hissar upp den igen. När du hissar upp den så märker du att när den kommer upp på plats igen så som att ni ser den när ni tittar upp, för det finns speglar som är vinklade hela vägen där uppe så hela rummet lyser upp. Ja.
Wow. Nu ser ni, det är ganska mögligt på väggarna. Stora liksom så här mögelsporer i sjok lite överallt. Och vassa knivar, väldigt så här långa vassa knivar, typ långa nålar som har en krok längst ut. Små sågblad som ser jättemärkliga ut, så böjda sågblad. Och böcker på träbordet längst in som är uppslagna, och anatomi i de här böckerna av olika varelser, liksom hjärta, lungor, skelett, hjärna. Jag vill inte veta vad de har gjort här inne. Jag vill inte vara här. Vänta lite grann, vi kanske kan lära oss någonting här inne. Jag förstår, jag känner likadant, men jag ska kolla. Lite schack, vi ska alldeles strax vidare. Börja så här titta på lite böcker så här, liksom, och se vad... Camille sätter sig i ett hörn, gillar sina hörn, och liksom försöker få en bild av vad som händer runt omkring, men verkar verkligen inte nöjd med livet. Mibo, hur agerar du här inne innan jag fortsätter med Alexander? Han går nu runt och tittar lite bland bråte och bänkar och sånt och lyfter på om det är lock på krukor eller något sånt där. Lite. Inte så mycket intention i det, utan lite mer att han utforskar liksom. Ja. Nej, men det är så här, de instrumenten som jag förklarade innan, det finns ganska många av dem. Och krukor som ni ser har stelnat så här röd färg på kanterna runt om. Det är nog inte röd färg. Vill du slicka på det? Kolla. Nej, jag verkligen inte. Vill du slå ett bildningsslag åt mig, Galle? Ja, det gör jag gärna däremot. Japp. Nej, det är... vi pressar det. Du pressar det. Då tar du en skala i intelligens. Ja. En lyckad. Jag blir lite klokare av det, men... Lite klokare. Innan jag förklarar det här så vill jag, Camille, slå ett skräckslag. Tack. En 66a. One powerpoint and one damage and I'm... 21. Menar du sitter där och nu, det är ju någonting som har påverkat dig ett par dagar nu. Du är inte bekväm i de här situationerna som du hamnar i. Och det har hänt en grej som du inte riktigt märker ännu. Men det kommer att ge sig alldeles strax. Så när du sitter där. Gallivan. Det du lär dig när du tittar igenom de här böckerna. Det här har varit ett balsameringsrum. Där de har, väl någonstans i de... De har inte offrat någonting, men de har balsamerat de döda. Ja, hörni, det här har de förberett de döda för graven. Jag tror nog inte vi ska vara kvar här så mycket länge till oavsett. Det hänger något konstigt i luften, verkligen. Var det inte de döda stan vi skulle till? Jo, men... Det är döda. Ja.
Du kan nog... Det lät som det var längre bort, men... Kanske var snabba. Titta mot Camille. Är du okej? Okay? Så. Simon? Det spärrar upp ögonen när han tittar på Camille. Och det här ser du också. Ta det lugnt nu, men Camille, ditt hår är helt vitt. Jag menar, helt vitt. Lite loss en liten. Mitt hår är vitt. Det är Mibo. Kolla på de andra två. Nej. Nej. Ja. Men när hände det här? Ja, nu medan vi var här inne tydligen. Ja, men han räcker den i handen nu. Jag tror vi går nu. Ni... Pös och nästan Camille framför sig. När han liksom, typ, så här, liksom, och sen liksom Mibo också, så att han är sist ut någonstans. Du känner effekten avtar lite grann. Du är inte lika skärrad längre, Camille. Inte av själva rummet där inne. Här ute känns det okej. Okay. Lite olustigt, men det känns ändå okej. Okay. Däremot gillar du inte riktigt att håret har blivit vitt. Eller du kanske gillar det, men du är lite så. What? Men... försöker kolla om jag kan hitta någon spegla, liksom, eller försöker spegla sig lite i kniven. Försöker polera den mot byxbenet och bara... Ja. Det... Allt hår på huvudet är vitt. Okej. Okay. Inte ögonbrynen. Utan bara håret, liksom. Okej. Okej. Okay. Jag ska bara vänja mig vid det här, antar jag. Jag kan se om jag kan göra något åt det sen. Men Mibo lyfter ju faktiskt en intressant poäng här. Är vi där vi... borde vara. Ja, ni kan ju fortsätta framåt och utforska mer och se om ni har hamnat. Ja. Eller om ni vill gå tillbaka och tänka att nej, men vi hittar väl ett värdshus och super lite istället. Det är mycket bättre. Alltså jag är nog ändå mer sugen på att liksom fortsätta inåt ändå. Liksom det. Okej. Okay. Nej, men det, alltså det känns ju troligt, antar jag. Att det är dödens dal. Vilket oroar mig lite också. Jag trodde liksom inte att vi bara plötsligt skulle snubbla in i dödens dal. Att det skulle liksom... Nej, jag tänker att det borde finnas en skylt. Ja. Förlåt. Faktiskt. Dödens dal, 5 kilometer. Men... krypta. Dödens dal, 3 kilometer. Vi söker. Ja. Dödens dal. I rondellen, ta höger. Sen är ni framme. Men vi fortsätter väl inåt. Håll i alerta. Det
Och du säger det. Jag tänker vara så jobbig att vi bryter där. Och nu är det så här. Vi kommer ta en liten paus i streamandet. Vi kommer tillbaka till i augusti. Vi vet inte exakt när i augusti just nu vi kommer tillbaka. Men det är första eller andra veckan i augusti så kommer vi vara tillbaka. Detta för att folk ska semestra och så vidare. Så som folk gör på sommaren. Så håll utkik på... vad har vi? På Twitter, på Instagram, på Facebook. Överallt så... kommer ni se när vi kommer tillbaka. Vi hittar oss på Facebook, Forsnora Studios. Vi har Instagram som jag för mitt liv inte kommer ihåg. Vad jag för... vänta, vi pratar två sekunder. Det är nog bara att söka på Forsnora Studios så kommer vi fram. Jo, men jag kan faktiskt ge er... Jag har ett snabbt sätt att få fram det. Nej, men... Och då kan vi, medan han söker på det, så kan vi slå ett slag för Nea, du var inte skitnöjd med Park Beyond. Läste jag. Nej, jag var ju inte det. Det var väldigt jag hade väldigt mycket problem med buggar. Kom verkligen ingen vart. Eller snarare, jag kom framåt till en viss punkt och sen var det liksom, ja, nej. Inget större fan på den fronten, men har bilden av att de håller på att jobba på en ordentlig patch där. Jag hoppas det. Alltså, det är ju, alltså, det känns väldigt olikt som du och jag när vi pratar, va? Liksom att det, ja. Bandai Namco släpper ett spel så ofärdigt någonstans. Ja, och jag misstänker att PC-släppet kanske var mer smidigt. Jag recenserade ju Settlers, New Allies, det nya spelet, och det var också sådär, det gick inte att spela det spelet i början. Det tog det sådär 5 dagar innan det kom första patchen, då man kunde i alla fall komma förbi. Men man kunde inte spara, man kunde inte ladda, man kunde inte så. En del spel. Och det var på PC. Det är lite under all kritik, ärligt talat. Ja. Liksom... Nej, men det är ju någonstans där som liksom det man förväntas att en day one patch ska fixa. Precis. På 6000 gigabyte. Ja. Men vill ni i alla fall, som sagt. Vill ni läsa mer om Leas tankar och funderingar kring Park Beyond, så gå in på nerdlivpodcast.se. I alla fall, nu har vi det här i alla fall. Facebook får såna studios. Vi har ju Twitch där vi är nu. För er som lyssnar i podden sen. Twitch.tv/forsnastudios som ett ord. Instagram, Forsnora Studios också som ett ord. Och så har vi Twitter, @studios_noir. Vi har ju också mailen där ni kan nå oss. Det är forsnastudios@gmail.com. Även där forsnastudios som ett ord. Så håll utkik där. Maila oss ifall det är någonting ni vill berätta för oss. Eller om ni vill lägga förslag på rollspel ni kan köra. Eller någonting annat. Så kommer vi svara på frågor och mail och allt så där, så fort vi kan. Tänk så här, om någon vill ringa Alexander för att ställa några frågor, så är det 07. Nu räcker det. Okej. Så är det bemötligt bemyckligt. Alltså bemötligt behöver vi inte vara. 08-1112. Ja. Nej, men som sagt, håll utkik, så kommer vi att se när i god tid. Förhoppningsvis. när vi är tillbaka. Jo. Trevlig sommar. Tack för att ni har varit med oss. Sommar, tack, ha det gött. Vänta, stay nu ska tuned. Vi stänga av också. Jag kan inte göra allting samtidigt. Stream ending.